Zombie Apocalypse. Boom. Välkommen till Skåne Surpark Vlog! Yay! Ja! Vi har längtat hela veckan! Yay! Jag har längtat evigheter. Det här var vi planerat. Okej, inte så jättelänge. Inte så jättelänge. Men som samma, det lät bra. Jag har vunnit biljetter. Och vi tog med massor. Kan inte jag ha vunnit biljetter? Kan inte jag ha vunnit biljetter i någon sån här... I Riks... Nej, i Fun Radio tävling. Ja. Så det är kanon. Annars så kostar det ju halva skjortan ju, så då vet du tusen om vi hade åkt dit. Skåne Surpark. Ni är dyra. Jag måste vara ärlig och säga det, ni är dyra. I alla fall, vi ser fram emot upplevelsen. Det ska bli kul. Vi hoppas på okej väder. När man ska gå i Skåne Surpark, så ett bra tips är att det ska bara vara okej väder. Det bästa är om det är lite halvdassigt, men det är inte så roligt för en själv. Men om man säger uppehåll, men inte, för det är så att är det massa sol så kommer djuren inte fram. Utan då håller de sig undan. Så att det bästa är ju när det är lite så här halvdassigt, så att för då är djuren framme. De pallar inte med solen annars. En av de häftigaste anekdoter, en av de häftigaste upplevelser. Jag bodde på ett ställe för många år sedan. Eller bodde, jobbar, förlåt. Jag jobbade på ett ställe för ett antal år sedan. Där en av mina kollegor, hennes man, jobbar i Skåne Surpark som skötare. Så vi fick åka dit där med då folk från det boendet jag jobbar på. Och så fick vi åka in där efter stängningsdags, när det bara var vi i parken. Och sen åkte vi runt med hans bil på flaket. Och det är matbilen, så varenda ett ställe så sprang alla djuren fram. Det var helt galet, det var helt galet. Alla var med och liknade. Alla djur och så inga andra människor miss. Det var spännande. Det var bara en anekdot. Men det var första inledningen till Skåne Surpark Vlog. Let's do this. Vänta, ja. Tyvärr, vi behöver sätta på igen. Vad har du att säga då? Vad ska du säga då? Är det bara det? Boom! Boom, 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 boom. Vem är det som är där? Då är det dags att gå in. Ja. Ja. Är ni taggade? Ja då. Ja. Det är så roligt. Det är roligt, va? Vi går in. Och visste du att en stampe kan väga 180? Här kommer andra delar av familjen. Jag tar upp den lite för att höra. Ja, nu möter ni pig fight. Pig fight, pig fight! Hallå Peggy. How you doing, Miss Peggy? What's up, Peggy? What's up, Peggy? Let's make some bacon. Oink, oink. Och här är några andra svin. Hallå Tor. Hallå Peggy. Hallå. Hallå, gå inte. Nej grisen. Hallå. Det där är knuffisar. Det där är en grafisar. Och en snart. Snart byggs min ju. Var? Jag ser bara någonting hända i vattnet. Där tror jag. Ja, kommer den. Fika paus. Ja, där får ni se vår fina kära. Är det mysigt med fika? Jättegott. Mysigt med fika. Frun har kaffe, de har dricker. Ta det lugnt, jag tar till dig gubben. Jag lovar, jag skickar till dig. Tropisk. Vi satt oss i sallarna. Själv dricker jag en mullig bananmjölk.
Hell to the. Och nu ska ni få se det fetaste. Vill du ta ett ballerinhästning, är du snäll, tack. Yes, I can do it. Lite pausunderhållning. Paus. Ta det till mig. Så, ser man så här. Tar man ballerinet. Så här, klassiskt, vänta lite. Vänta. Så delar man den så. Ni känner till klassikern. Så tar man sån ballerinakran. Tar man ballerinakran på den. Så är du snäll och lägger på locket. Så lägger man på locket. Så ska den se ut. Men det var redan förklarat. Hör till det ger. Så får jag ett utan vaniljkräm. Theo! Ställa. Nordic Predators Arena. Nu ny event. Med massa grejer. Tyvärr har regnat rätt mycket så det mesta är kanske inte jättekul. Men... vi tar en spån. Okej, men det är klart vi ska göra den. Så här är det liksom. Vad man ska göra. Det är för mycket text. Men vi kör banan, är ni med? Okej, så först är det här någon. Man ska svinga sig. Jag ska göra det. Här då. Jag drar till skolan. Så svingar man så här så. Och sen går man hit. Och så ska du då balansera som en järv runt på denna här. Så ska vi hit och ta stampa springa. Här ska vi klättra som en björn. Och så klättrar vi här. Vi klättrar. Och så springer vi igen. Vi springer. Stampa springa. Det jävligaste. Här ska vi röra oss smart som en räv. Vi ska hoppa här emellan. Som American Ninja. Och så springer vi här. Så vi klättrar som ett lodjur. Så det är sånt klassiskt. Upp där, över och ner. En massa andra folk, så håller vi masken. Så vi tänker på GDPR. Här flyger folk. Så det måste man snöra över. Nästa på den här. Vad smidigt som är ukat. Så det är över under. Fu. Kryp som en grävling. Nu ska jag igenom här. Och här springer vi fram. Och Team Valhalla Viking Kommer strax i mål. Det är Mikael Röv, om ni ångrar var den är. Där är den. Ser ni på taket där? Där ligger Chili Muffin. Det är så räven. Sortsar räven och rönnbären. Här har ni lodjuret. Ni tänker, var är den? Jo, där. Ser ni? Där är lodjuret. Häftigt. Så bra hade ni aldrig haft om det hade varit fint väder. Jag ser ingenting, mamma. Så ja. Här är vargarna. Ja, mysa. Vargen mysa. Mysa, ja, vargen. Man ska akta sig från vargen. Kolla, nu kommer den.
Mamma. Mamma. Tänk dig akta dig från vargarna. De kommer bita dig. Det är säkert emellan. Vilken tur vi hade. För då såg vi dem när de var på väg. Ja. Vad är den tredje vargen? En, två. Är det björn i sen nu? Nu tar vi björnen. Är de med? Ja, det är lugnt. Nu ska vi se här, är vargar och sånt. Jag såg, där uppe är de. Du vet om du zoomar in ut. Jag går ut, okej? Okay? Jag tyckte inte kolla, uppe går de. Nu går de igen till den sidan igen. Amen. Jättefina. Ja, jag vet. Det har något annat gjort. De springer i lä. Ja, de är ju flockdjur ju. Jag ska se. Här är de. Jättefina är de här, tre stycken. Det är bara två där, jag vet inte var de tre. Tredje tovägen. Där var. Jättefina. Du tittar där är också vargar. Där vid vattenfallet var det två vargar och de har gått till ett träd. Här kommer björnen. Sanna? Tjena björnen! Tjena! Läget! Mäktiga djur alltså. Häftig. Majestätiskt. Ska den bara chilla va? Tjena! Det är jag som är björnen. Här ska jag ställa mig nu. Ja. Kolla på mig. Titta på mig. Jag är björnen. King. Överking. Överking. Och så lägger man ner här. Bara kylar och myser lite. Jorden. Men är långt där borta. Såg den går nu? Jag ser ju. Såg du? Ja. Sen... Vad ser du? Jag ser ju. Nej. Står ju där. Visade kuringen. Hoppas på mer kuring. Där är de. Klättrarna runt. Ser vi? Där nere. Där. Där nu ser jag den. Det är som att få rådet. Ja, där är någon där uppe också i frågan. Det var rött. Jag ser den. Jag får kolla kika. Det där får jag kolla. Hello Piggy. What's up Piggy? Winky winky. Okej, det är ingen gris, det är ett vildsvin. Se om jag kan få en bättre vinkel här man kan. Om jag går upp här. Kolla. Sjuken bjässe. Det är så när jag kan snart börja fälla. Nu när jag har klart min klass 1. Väntar på mina byssor. Jag måste köra på en sån.
Ska vi hälsa på dess unga? Det är ingen vildsvin om den är instängd. Ja, men. Instängsvin. Ska vi hälsa på de här? Kom. Häng med. Här är bebisar. Här är bebisar. Han sjunger. Oj, nu blev hon så. Ja, det är så man ska sätta i sina ungar. Det är aptit. Ja, så gulliga alltså. Ja! Vad duktig du är, Theo! Bara jag knä nu, Theo. Vad är det här? Varför skulle man inte kunna göra det här? Du också gör den, jag får se. Ett och två, kör på. Annars söker du en. Nej, oj. Okej, det här är spannigt. Vad är det du som gjorde det? Vad är det du som genomförde brottet? Det var du, va? Det var du, eller hur? Aschen. Aschen. Jag tror det var du. Kolla de ögonen. Ser han oskyldig ut så? Ja, han ser oskyldig ut. Åh, nu tjugo dörren, tjugo dörren. Jag kan förstå varför man anser det är sapans djur. Kolla de djur. Är det du som är Baphomet? Är det du som är Baphomet? Är det Baphes horn? All hail Baphomet. Baphomet. Skulle jag klappa dem jag fick? Jag vet inte om man får. Skulle du fråga? Agro. Skulle du fråga djuret? Får jag klappa dig? Kalima! Kalima! Jag äter inte. Det är inga bufflar. Men vad är det då? Vad heter de? Doktor Skägg? Kolla på dem allihopa. De bara, vad är det där för en grabb där? Nej, Oden! Alla har koll. Som alla står och tittar. Hallå! Kom tillbaka. Här sitter den jävla gapasen. Och ett jävla gapande. Ser ni den? Där är klykan. Se om jag kan fånga in den. Det är dricken när solen lyser. Vi ser huset. Trädet till vänster till huset. Rakt upp, klickan. Där sitter den, ser ni? Där är den rackaren. Ni missade ett jävla skrikande. Skrik som tusen så ni kan skrika igen. Ja nu. Som en förkyld unge.
som en liten hund, som en hundvalp. Så är det jag gör. Vi själva har. Det är det mest vilda djuret. Bölus ungus. Och där är en annan som heter Dryggus ungus. Tillsammans Terror ungus. Det här kallas expedition upp. Jag kallar den dödens upplevelse. Det här är en av de mest hemska upplevelser jag gjort någonsin. Och eftersom jag inte vill göra om den, så kommer ni inte få se mig göra den. Men jag kan säga att det här var en lång skrikande väg för mig. Rädd för höjder? Nej, jag är inte rädd för höjder. Men jag är rädd för att gå på plankor som trillar igenom och man trillar ner. Och you like die. Skämt åsido, den är väldigt stabil. Vi var många som gick, men ja. Ja, we don't like it. Sorry, skin och surpack. Det är en trevlig upplevelse i övrigt om man inte är som jag. Överraska mig! Vad kostar de? Ja, två. Men pappa, jag vet inte. Häftiga. Den råttan är jättegullig. Titta, den sitter rätt bra. Uppe på diskbänken. Lustig om ni kollar på min blogg idag. Okej, nu ser ni. Jo, ni ser den där grupp idag. För några år sedan, ett eller två år sedan. Så har vi klippt några sådana här i våra fällor på jobb. Oh. Det här är tamråttor som de har i utställningen. Jag hade en sån tamråtta, han heter Arnold. Han heter Arnold, vad det är. Jag brukar mata mina ödlor med sådana. Nej, det är inte döda människor. Men det är från djur. Boom, we're rolling. Conclusion of today's visit at the Skåne Solpark. Alltså, som ni har sett på videon fram till nu. Så, ett, skaffa aldrig barn. Två, grejerna ni ska göra, gör dem utan barn. Wow, it was the police. Police motorcycle. Som ligger typ 140 utan att, ja, stund samma, det var ett sidospår. Vi ska dra ihop, alltså Skåne Solpark är en trevlig park. Som jag sa i början så är det bästa att gå dit när det inte är för fint väder. Idag hade vi tur, vi såg väldigt mycket djur och det var roligt ju. Det är lite därför man går till djurpark, för man vill se mycket djur. Jag har varit där när det har varit sådana kanondagar. Du ser inga liksom. Du ser inga. Ingen höjd av. Mycket trevliga djur, mycket djur ute. Ganska mycket folk, men de har ändå ordnat det bra. Och i och med det ute, man är liksom aldrig tätt som med folket. Tyvärr så är det just nu stängt i Fåretjån. När man kommer den här Fåretjån, om ni tittar på kanalen så har jag tidigare gjort en video om det här med Fåretjånbanan i Skåne Solpark. Men den är stängd nu på grund av restriktioner. Ingenting av saken. Som tur har vi gjort den innan. Så, men alltså det är ju också så att Skåne Solpark är alltid samma. Det är trevligt att komma iväg, men det är alltid samma, tyvärr. Så att, och vattenlandsgrejen där med vattenrutschbanan och sånt, den är stängd. Den har inte varit öppen på vad jag vet, åratal. Men overall, trevlig park, trevlig upplevelse. Du kan köpa grejer och grilla där. Du kan köpa marshmallows och grilla där. Det är rätt kul faktiskt. De har lite eldar lite överallt. Så nu får barnen säga vad de tyckte. Man kan också sova över där på natten. Ja, kan man. Kan man. Det blir roligt. Det var okej. Det var okej? Det var nice och okej. Okej. Lite både okej. Okay.
var roligt att göra hinderbanan. Ja. Det fanns hinderbanan. Ja, det var jätteroligt. Ja. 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 Och jag... Ja, det var okej. Det var... Jag är glad att vi inte betalade för det. Men ja, det var bra. Det var helt okej. Ja, så... Det är trevligt att man går dit med ungarna, men det är också svårt. Alltså börjar ungarna whina och sånt. Ge dem vad de vill ha. Ge dem vad de vill ha. Vi gav dem vad de ville ha. Whina ändå. What to do. Vi hotar dem. Hjälper inte. Höll på så här, vi prylar dem, men det gör vi inte. Men ni vet hur det är, ni som har barn. Det är, man får ta det för vad det är liksom. Just det, jag glömde det med hinderbanan. Där har jag också tagit med. Alltså där är ju rätt mycket upp. Alltså speciellt för barn. Det bästa är ju om man inte, om man liksom kan, nu hade vi ju vagnen och sen var jag, inte första gången där liksom, jag har varit väldigt mycket, men liksom går man med varsin unge, ni såg den här nordiska vikingagrejen, det är rätt mycket upplevelser, det är rätt mycket att göra, det är rätt mycket att göra för både vuxna och barn, så det är ju, det är mycket grejer att göra där förutom att kolla på djur, så det är ju mycket upplevelser. Så, men, och man kan ju ta med och grilla där och sånt, så man kan lätt ta en hel dag. Jag tyckte snarare vi skynnas igenom det, men det är ju liksom så. Ibland blir man lite trött på det, när, speciellt när det är mycket wine. Men jag tyckte ändå vi tog det lugnt. Vi tog det ganska lugnt. Jag bara menar att vi kunde ju grillat där. Och man jo, kunde liksom... men vi hade med fika så två ja. Gånger. Ja, vi fika två gånger. Och liksom... Ja, jag tyckte det var... Ja, vi gick hela hinderbanorna ja, och allting. Ja, jag tyckte ändå det var... Jag lekte inte så mycket. Nej. Jag brukar annars läka rätt mycket, men det blir inte så. Så är det ibland. Japp. Japp. Så hoppas ni gillar videon, hoppas ni fick ut någonting av... Och liksom är det första gången ni tittar, så välkommen till kanalen. Och hoppas ni fick ut någonting av det. Det är mycket möjligt att ta bara sök på Skåne Surpark. Ja. Skåne Surpark. A boom! Välkommen till Skåne! Hej hej!